Under våren och sommaren 2021 genomfördes en medborgardialog om Åleden. Nu har den uppskattade leden rustats upp på det sätt som Tibros invånare önskade sig. Under det senaste året så har det skett ett ganska omfattande restaureringsarbete på Åleden. Kan du beskriva vad ni har gjort? När vi fick det här så har vi börjat med den här norra delen då. Och försökt att tillgänglighetsanpassa den så mycket vi kan. Vi har grusat upp lite vid broar och vi har lagt lite halkskydd och såna här saker. Sen har vi lagt det största fokuset på den södra delen som var sämst då. Där vi har bytt ut alla språngar och broar. Vi har satt upp lite nya fikaplatser och sittplatser. Och inhägnat dem eftersom de är i hagmark, betesdjur går där. Röjt lite träd och fått fram mån på några från några av de här fikaplatserna. Där. Har ni gjort någonting åt märkningen? Ja, vi har även satt upp sådana här grönblå markeringar på stolpar. Och även lite skyltar där det står, både Åleden och anvisningar till några sådana här anslutningspunkter vi har. Då. Den södra delen av Åleden kommer bli en kultur- och sinnesrovandring. Vad innebär det? Det uppkom av ett medborgarförslag från början som ställdes till samhällsbyggnadsförvaltningen och kultur- och fritidsnämnden om att rösta upp Åleden och göra en sinnesropromenad på den här södra delen som vi sitter på nu. Då. Ja, det innebär att man på utvalda platser kan sitta ner, titta ut över vattnet och läsa fina texter av kända författare. Man kan också läsa om kulturminnen som finns ut med leden. Om du skulle beskriva den här delen av Åleden, hur är den? Vad är det man möter här? Man kommer väldigt nära naturen, väldigt nära till ån. Jag tycker att det är sinnesro bara gå här egentligen. Men vi lyfter fram och lyfter upp det med hjälp av text och speciella platser som vi tycker sticker ut och känns jättefina. Just sinnesro är ju ett ganska brett koncept och vi valde att göra det på vårat där vi blandar då sinnesro ihop med kultur eller kulturminne. Och visst, miljön gör ju sitt till för att liksom hitta det här inre lugnet och sådär. Så att, nej men jag tror det blir en bra tur.